Woo! Det går riktigt bra på det här. Man tittar på det här. Bra. Halleluja! Det är bara att säga helt kort. Jag har en tredjevärdare som är en av de minsta. Det är Arne och Anne-Katrin Bramna och tittar in. Det går alltid sex på sin barn. Det är Narogi, Kivlar i Narogi. Seriakunden har lagt allt i det här. Har du pengar till betala den tiden så får du en styrelse 150 eller mer. Så har vi en webbstyr du kan gå in på och se på vad arbetet du gjorde i Afrika. Se det bygde och film, skicka och så kan du göra det. Jag har med mig en kamerat från Uppsala, en god vän, en torrbeder. Han har betytt väldigt mycket i Uppsala. Han har varit familjen, han har varit med familjen som är. Rolf Sandlott och fem och som del, och det är god favorit. Ja. Det är det kanske
För mig verkar det ganska det går att ha hälsosäkert, det går att ha politik i hemgrån, det går att ha samhällsdom, det går att stå på i vann. Vi har varit Hallelujah. Hur stänger du? Hur har vuxit på?
och jag tror att det är en stor Jesus Kristi namn har autoritet över all tryck och motlöshet och detta sted. Amen. Men vi vet Jesus många gånger, det är vi kära Jesus. Och nu må du jaga ditt demon, så må du helbreda ditt psyke. Och Jesus, du ska göra allt som kan för oss. Vet du? Han har sagt att vi ska göra det. Det är jag och du som ska göra. Vi har fått auktoritet i namnet Jesus. Han har gett oss myndighet i namnet. Han har gett oss i frälsen namnet över alla namn. Så när vi talar ut i Jesu namn här. Jag har fått auktoritet. Jag har fått myndighet. Jag har fått kraft. Jag har fått allt i kan av Gud i frälsen. För att ta auktoritet av en värd mittmosan i detta rum. Och det må gå! Vad så våldsamt du var då? Yes! Det kom en hund efter mig en gång. Och så blir han bort och snuste på mig. Riktigt sina hundar. Släck nu där lite stille hund. Så ser jag på honom. Ja! I Kapala. I Uganda. Så gick vi igenom ett slumsområde. Vi är nere i byn och hatar på mat. Då ser vi då. Där kommer den. Häxedoktor. Har du sett en häxedoktor? Jag har min första gång. Han var inte något fin att se på. Han var svartklädd. Han var sitten. Han hade fjär och bein och allt mulig rart. Och så kom han. Vid sin kom och så följde han rätt på sig. I flera kvartal. En 20 minuter. Gick han med sin på mig. Hela tiden. Sköter på banden. Helt upp i ansiktet mitt. Och jag sitter bara morsomt över. Jag har ingenting att frysa. Vad kan en häxedoktor göra med? Och de sa afrikanerna sa, vad fick jag? Man i farlig, man längtar inte farlig. Och han får ett och sånt i 10 minuter. Och det är så ut i ansiktet mitt. Och gick med en stor svart fot här. Och det var fritt. Och då kan du bli rädd. Men det bryr mig, halleluja. Det är flera med oss delhanterna här i världen. En här av änglar lejret runt mig. Bara godhet och misskunnighet efter jag är mig. Tack och lov! Jag är ovanpå i kunden. Vet du att du går ut på samvetsbolaget eller på domen? Så går du där och längre. Alltså det är Gud som kommer där. Det är rart att se att det blir vibrationer runt dig. Vi tror väl på änglar. Det är bara makt som går på änglar. Väl? Vi tror ju på änglar. Den går med oss. Den här fel ånden som är med oss. Jag har en härlig ängel som står bak mig. Tack för någon och pris. När jag gick där i Kapala i Uganda. Så var jag rädd till det. Det är häxigt upp då. Och så ser jag. Nu går det. Det är väldigt spännande att leva med Jesus. Ja, alltså det finns inte spännande. Det är ju intressant. Det är ju trött. Det är ju... Det går sant. Alltså, det är ju stille. Det är ju kedlig förhåll. Ja, men det är sant! Leven med Gud, det är en spänning! Där då! Och så här är han lund och andra afrikaner. Och så är det inte det. 5 minuter sen. Jag får lov att följa upp. Och pröva att få på handen. Och så fanns det. 2 kvartal till! Här går vi mot Jörgen. Jag tar det som ett hejt. Jag ser det också. Nu är det dock! Jag läste det lite grann förra, men det var nock där också. Nu är det dock! Nock är dock! Och det borde du se i ditt liv också. Då du känner fienden kommer. Då känner du att det kommer ting som vi prövar att ödelägga ditt liv. Så säger du, nej nu, nock är dock. Nu är det stopp. Nu är det stopp alltså. Nå nej, nu ska inte vi ha med. Ja, det är kul det där. Du bara bestämmer det. Åh! Och så stoppar jag. Och så bara tänka, nu ska få se. Nu ska få se, gutta. Vad god Jesus är, så bara tänka. Så ser du på något? I Uganda, i Kapala. På något, så ser du till den här häxdoktorn. Jag förstår namnet. Om det var en man som var skattet till han inne i hans ord, det vet jag inte, men han förstår det. Nu går du, Jesus.
bara gå. Halleluja! Du vet, det kan komma någon sån, om inte den kommer som häxdoktor här i Norge, så kommer någon sån som vill pröva hänga på och ta din frimodighet, ta din hälsa, ta din frihet, ta din kraft. Och så gick jag och tänkte på änglar och tänkte på hans godhet och miskunnighet i vissa tider för mig. Och som jag sa till kona en morgon i våkna, så for jag bort i vinduet och sa: åh, se! Se! Det var sitt tält i hagen, minns jag! Och hon kom och guttan min kom och stirrade ut en fågel i mitt tält. Jo, se inte det här! En pär av änglar som drejer i hagen min! Halleluja! Och den femte poängen då, det var se så uppstannet. Och jag gick där upp genom tiden, upp och botta huvudet så det heter botta. Jag skulle upp på fjällen och be lite och säg för uppdrag och frukta med det. Halleluja, tal ut troens tro och uppdrag. Botta din frälst, för du måste tal ut troens tro. Och så gick vi där och liksom och tänkte på vad en godhet gick vid sidan på mig där då. Och godhet och kärlighet och miskunnighet gick där och efterföljt mig bak med dem. Tänk på lite oförskurig historien och ljudande sang och så. Tänk på skrivning och skrivning och skrivning. Och du ska ha hur lustig med din tid det gick en kämpekarle. Det var inte en sån baby med några sådana små ängvingar bak där. Det var en skicklig soldat. En superman ute med den bröstkassa. Och den skon han hade, vet du. Och så hade han hicklig rustning. Det är helt normalt. Det är en åndlig värld och den är virklig! Jesus, den är virklig! Och vi såg det mitt inre, vi såg det mitt öga eller kaj, såg det där ingen roll. Jag upplevde det helt konkret. Och jag kan beskriva när jag kunde tegna, så kunde jag tegna den här och uppgöra till den här frågan. Och så... Och så drog han upp. Det är på Rema 1000 som är min kyrka. Jag vet inte vad jag får tala till. Jag kommer på Bunthus i källare. Jag jobbar på Toro. Jag kommer på en Bunthus. Det är det som smittar folket. Att vi lever i en värld som är virklighet. Det vi har upplevt som är Gud. Du måste uppleva något, men du måste smaka. Och du måste känna. Du måste ta på att han är god. Ja, och så kom in på budet. Hej igen. Jag tar skolan, jag tar det fritt av mig, jag tar det. Jag kommer in i döden. Jag ser han till sist
Hur säger han? Hur? Han är Jesus din. Var han en sån superman? Ja. Vad menar du med det? Ska det? Jo, du kan ha på som seminar. Och där ska vi ta, där ska vi hålla föredrag om supermän i vår samtid. Och så bara slår man, ni ser det nu. Håll upp, jag kan se det och se det. Halleluja. Då har du kommit någon som tänker, han är Jesus din. Var han en sån superman? Så gör du det. Vi står där inne på en liten sån spiserum. Vem du utrustar det? Och så spörs man om Jesus. Och han bara är en superman. Och så tar den andra. Ja. Vad gör du då? Du må ta oss i munnen. Det är och vet du, han är köparen, han satt på skrev. Woho, han satt på skrev. Och det var andra satt med stora öjd och hörde på oss. Gick inte ett spörsmål, det var satt bara och tog emot. Jag är på taket. I det tempo så tog han ett fisk och slog runt det här. Han var våldsamt. Det var våldsamt. Ja. Och jag kan välta bora och jaga trötter och pengar i smittar av folk som lever. Ja. Proteser ut. Och så fick han syn igen. Det är ju super! En, två, tre, fem, sex. Bara lite mer i tro och lite mer med myndighet då.
Och sen kommer ställer han sig in och lite in och att det är ganska så stort. Amen! Så kommer igen. Så det det namnet är fantastiskt och det är många som vill komma till oss klaröra så att det säger att det namnet är frälsning och det namnet är helbredelse och det finns många namn och vänner till himlen. Nej, det är bara ett namn kan bli frälsning. Det är Jesu Kristi namn. Det är inte ett annat namn. Så bra då! Halleluja! Det som vi har sett och hört står om i Bibeln. Först Johannes 1:4. Det som var från begynnelsen, det som vi har hört, det som vi har sett i våra ögon, det som vi har betraktat och våra händer rört med och Livets ord. Och Livets ord är uppenbart och vi har sett det och vittnar och förkynnar deras liv i evige som han har uppenbart för oss. Det som vi har sett och hört på tiden vi får dela, för att dela för att samfund med oss. Och vårt samfund är med Fadern med hans sön Jesus Kristus. Och detta skriver till er att deras glädje kan vara tillkommen. Det vi har sett och hört, det vi har berört, det vi har tagit på, det vi har upplevt. Och då säger många till mig att ja, men vi måste bara vara upptatt av upplevelsen.
Ja, hur mår vi det alltså? Aldrig så gick vi upp och tänkte att Gud har gjort i livet mitt. Vad hade växt för oss idag? I 1972, en vinterdag utanför Ålesund, med pastor mig till Gåsteide. Jag håller på att skjuta min bästa kamrat. Jag håller på att bli en morder. Jag såg ju upp i det som jag trodde var ett tomt universum på stjärn och sa: Gud, det du finns! Jag frälste den karen här! Han frälste han! Men han gjorde mer! För han sa till mig där, som inte visste stod i Bibeln: Steinar, jag ska vara med dig alla dina dagar, lika till jordens ände! Halleluja! Och han har varit med, och det är lite större. Varit med till denna dag, vi har aldrig kommit på skam! Jag har varit uppe och backa, och varit ner och backa. Jag har problem och vanskligheter. Men intill denna dag har Herren varit med. Och han har gitt mig och kunnat allt det vi tränger till. Ha? Det står ju i Bibeln, allt det vi lägger händer på ska Herren välsigna. Så finner han lägga händer på. Han finner lägga händer på ting. Eller Herren med och kunnat lägga händer på kunskapen vårt. Jag har kallt för. Ja, det går, halleluja, du. Vi la händer på oss kunskap och så sa vi, det fyller du kunskap. Tack för lov att du har sagt att vi ska ha vårt daglig bröd. Och daglig bröd är så att det är kunskap, inte sant? Halleluja. För det kommer perioder, det kan vara vanskeligt. Det kan vara en vanskelig period. Men han har sagt, vad var det vi har sagt? Gick väl av. Gud, vad bra. Men så tillföljer kunna. Så tillföljer kona. Det var liksom inte dag det bröd, men hon tänkte på papir. Ja, jo. Och så hör du. Ja, jo. Och sagt, jo, det är nog det är bäst. Och jag bara tänkte att det är så att det är så svårt. Och där står det toplastet föran oss. Vad har det hände på ryggen? Där står toplastet. Det är allt det vi tränkte till den uka. Halleluja! Och vi bara gråt och sa halleluja, tack att du har hört från Gud. Och hon blev ju kämpebra. Och så var det inte så en egen sömnast i oss. Det här är väldigt dumt. Men när jag kom ut igen från Rema så vi bara helgade oss, du må gå in och köpa dopapir. Varsågod. Halleluja! Gud är god! Han har omsorg på sinne! Och när du ber om ett bröd så får du den sten. Han mättar oss. Med gode gröna. Låt den ut. Ja. Han mättar oss. Men det ska bli mätt. Det ska bli tillfredsställt. Bokmätt. Stoppa mätt. Han mättar oss med gode gröna. Jag är inte så bra. Jo, tänk dig, hvis du går rejst rundt, helt over, rejser du hver helg, og kanskje møter lørdag og søndag, og så går vi igjen og ser hvor mye får din formasjonen til deg, ja. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29,
du ska ta mig och åka ut till Afrika. Du sagt att du ska till Afrika. Du sagt att du ska göra detta. Ja, men då är det ditt problem. Det var ett tänkte, hur riktigt förstånd. Oh, yes, det är ditt problem. Och är det i det fjasko? Jag tror det är något mer stöd att tänka ut. Ja, det är inte Jag måste ha en liten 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 li
jag blev något rättigare utvarna i Frankrike, i England och i USA. Men han hade gjort en grupp pengar som samlat många miljoner i året. Och det mest bästa var att han fick ett minnesbrev en gång. Och så sa han ett eget årsrapport och så var det fast utgård. Så han sa att det skulle hälla oss en lärdighet till en gång. Han ville ta lönnen en gång. Han ville bara skola på Gud har uttalt. Och så bad om en stor stum och så kom han på resten som han skulle ha. Och så säger du, skulle min för att du skulle ha skolen och pengar som du skulle ha. Så var det bara inte det som skulle ha fast. Ja, men må du förtälla mig det här? Jag trängde pengar. Och du sa, och så tog inte det ut. Det var bara 700% av hand. Halleluja. Och när jag började tänka på, jag läste den boken och slutning, yes. Pappa, du är pappa. Pappa. Och så har jag funnit ut att det är inte längre hans sena. Jag har inte heller arbetat längre på Gud. Nej, jag slutar på det. Jag slutar arbeta på Gud, jag slutar sena Gud. Men vet du vad jag har funnit? Var det pappa min? Jag är söndfast. Och jag är arving. Då släpper jag jobbet på det. Släpper jag jobbet på betalning. Jag släpper jag ström ut. Allt mitt är ditt, säger han. Och så vet man inte. Då är det bara, åh pappa, du ser av mig. Jesus, det är hundar, du ser av mig. Oj, det är du som har lagt det ner i mitt hjärta. Jag vill inte en gång. Jag ser inte av mig. Men och så finner Gud tala till snälla på. Och så en präst. En toppne präst jag byggt i Norge. Och jag säger, han har toppne präst. Han blir det så är det uppfiskat. Jag sa det fint, det var det. Det hanns måste bli i djupet. Hanns det många som kom som det rätta som var. Jag gjorde det inte för att få ner på väggen. Jag sa det. Jag går ut där. Jag hör händer och ruttare. Ruttare, ja. Vill du gå och rulla så finns det Gud. Och vi krampar genom väggen. Vi gör allt en strö som det ser. Vi dansar och hoppar i kyrkare. Jag bodde fitt ut från gransk i solen. Och vi började stå upp där vi kom. Är det här det? Och han testar. Han testar en riktig test. Och så ger han 7000. Vad är det med 7000 till? Och så ger han 7000 till. Och hon hoppar på slag. Och visst om det är efterbara som sig helt gott. Jag hoppar på sitt visst. Och så kommer det pengar från funktionen för fem. Så kommer det bara kom där, var där, var där, var där. Så. Vi kan inte sitta och vänta på att vi ska ha pengar som ska vi göra det. Så är det väl roll. Vi ska bli någon gång i tro. Vi ska ha det med.
dag, men jag har inte prövat att känna så att det idag man ska få problemen då. Det är aldrig övertalande att låta sig till dem. Pröve, men det har aldrig haft farligt syke. Ja, det har jag aldrig haft. Och sen så tog jag, och jag vet inte, jag lagde städer, jag lagde städer. Ja, det är en god kultur. Men Jola, vi är knappt med och är och kunna bli enig om det. Och så la jag ut torgdörrar spöj i Hejdal Pingstmenighet. Och hade möte och det är som att komma upp i Hejdal. Det är som att komma tillbaka på 50-talet. Där är det sträng musik för det. Det är 10-5-30 och 3 i vart fall. Och massor i tara och den tyngd och prisar av Gud. Och det är visst härligt. Och kona mig hos hon på för det är här. Härlig budskap. Alltså till alla mina vänner och dagen efter så fick många teckningar. Och så skulle jag höra på ingenting. Åh, det var så bra ut! Åh, det var så suveränt ut! Åh, vad är det för något inte här? Jag låter inte. Jag sa det, det var gift. Det var en god sak. Jo, det var det ja. Och så skulle vi lägga upp det, inte sant? Vi skulle parkera, vi skulle ha havetsyke och vi skulle ta med av hotell till huset och skulle fejka av och till. Det var fiskeska och så skulle vi det. Det yngre sa över. Jag hade en midlärdssituation. Det var han som pekte upp i hand med Sikki. Och bestämde sig att vi ska utsätta sig längre. Nya! Jo då! Men nej, jag hade liksom tänkt att parkera. Och bestämt mig för den som ro oss med. Jag är hemma nu en helg. Nu har jag varit hemma en helg på 10 uker. Så det ska jag vara hemma också. Och så är det bästa far och så kanske tar sig alla barn och barn och sådana ting. Och det är ju trivligt. Jag har en dröm. Jag har en dröm. Och hon kommer på sovrummet, men det är också, men liksom, du, det finns det här en dröm som vi har på tävling på sovrummet. Pappa, jag har en barn här, jag har respekt på barnen dina. Väldigt, jag har respekt. Barn har fått en respekt. Jag har barn som är vitt. Ja, så det är en god när vi är ute i barnen har det. Och hon ser av och till så, får inte fått respekt på barnen. Det är människa sätt, ja. Och så var som livet pappa jag var, så stod jag upp och blev stämd i ögonen och så sa du, pappa, mamma. Då sa jag med att jag hade en sån rar dröm i natt. Jag drömde att det kom en konge på besök. Kungen kom och ringde på dörren. Och så skriver han till oss. Hela familjen. Åh, det små gå ut och finns stoffarna mina.
Jag har så många skottar där ute som jag har tagit, men ingen skulle gå och lejta där bort. Och jag stod där med gråt i ögonen. Men vet du, mamma, pappa, kan ni se så något? Inte nej. Och kungen gick vid röva bort. Men kungen kom tillbaka igen. Han kom tillbaka igen, han kommer tillbaka, han ger sig upp så lätt! Nej! Jag får kanske du missar mot det. Han kommer tillbaka! Och så säger han igen, och du kan må gå till det stattade minnet! Du kan må gå till det stattade minnet! Och då, det finns jag. Men då ser du nog rart. Mot oss kommer någon överjordisk väsen. Och så flyger vi demoner, flyr emot oss med pil och bur, med brännande pil och vinner skyter på oss. Men runt oss var en glassväg och det trappade oss. Precis och var en glassväg. Och så skriver han det. Vad betyder det här brötet? Var det vanskelig att tyda det? Där stod en mor och en far och bara gråt. Håner om. Och då fick det inte tillbaka. Haha, jag tog en ny beslutning i livet. Jag ska dö med stövlande på. Och jag bestämt mig. Nästa år fyller 60. Men mellan 60 och 80. Det ska bli mycket vildare än dem andra åren. Och jag bestämt mig. Ingen ungdom ska klara att hålla trött med mig. Nej! Och blir min ett avsnitt som ska uppleva det. Det gör mig inte lätt att hålla följe. Vi känner på kraft! Han ger den 30 kraft! Och den som ingen kräfter har ger en bitteriten annan styrka klar till båda dagen. Nej! Stor! Ja, jag likar det. Stor! Vad ser du inte då? Jo, det har blivit en man som har kommit. Och han blev känslig och han säger, du ska vara med till Afrika. Nej, jag ska inte till Afrika. Jag har inte kallt, jag har kallt till Norge. Ja. Det är den jämtet som jag visar. Det har du inte av. Det ber jag till den där ungdomen. Det är 26-20-20-20-20-20-20. Och var 3-20-20-20-20-20-20-20-20. Det är en som i Norge. 52% av folk som bor i Norge bor i slugområdet. Och de har en och lever på cirka 50 kronor dag. Här familjer som står mellan 10 och 50. Och en liten cykel i Europa som ska vara 60 liter. Kommer den till hjärtat av oss. Det är Och 40 stycken bara kastas jag över mig. Och en stor, en svärdamma som var skolledare låg över mig. Och den var, och den ropte. I slutet ropte jag om nåde. Den var. Den var in i livet mitt. Den profeterade in i livet mitt. Den talade in i livet mitt. Och talade med ting som bara är visdom. Tänk om det som inte är en aning, så visar det talt in. Och hela tiden, i 2,5 timme,
så hörs det ordet från mig igen. Har jag inte satt det like till jordens ände? Har ingen rätt till att bygga någon dämning här i denna medighet? Nej! Han som har byggt i god i gärning, han skall fullföra det i Jesu Kristi namn. Och då tror det på din. Rolf, du kommer på plats, du kommer och hjälper dig sen. Då tar jag med mig ett team. Jag tar med mig ett team. Låtsångare och musiker och de får ta med vad ni ser av. Och det ska inte kosta dig något som helst. Det är det här. Är det så länge ni får låna huset här så kan ni bo i och ha den. Och han ska hjälpa dig, vad han? Släppar du det var gratis? Du får ju vara med och ge ut. Så tänkte du själv. Vad är det? Jag har ju ingen. Jag vet inte om du tar ditt ro och om du hör och gå på det du har sagt. Haha, vad är det? Du är enig ens att du kommer att få det. Det är den som har sagt det. Hon kom till hår, hon kom till rejse till bara fjär. Då hon kommer in i salvelsen, i Santorolf. Och då hon begynner att spille. Åh, då hon begynner att synge. Åh, då kommer jag till. Då kommer jag till. Jag
absolut för den dagen. Boom! Jag menar, jag har inte tid att det är skit Afrika. Nej, så är här en dom som gör detta för oss. Och så ska vi göra det andra efterpå. Välsigna och förbann inte din kärlighet. Vad känner du? Strö ut till höger och vänster. Jag får få dig det tränget till. Halleluja. Jag är bespänt ungefär nog tyckliga växigt här. Delar han. De får stå och stämma igen. Ett, ett. Åh, jag har så många där. Åh, så satt jag hemma i men jag har en sån stol i sitt hjem och det är samma som det här. Åh, jag satt och fått tält och gett som alla mina drömmar. Drömmer! Och så låter jag aldrig pass på klockan. Drömmer, ja! Och så tackar du, du må ha drömmer. I höst, oho, vi må ha drömmer. Oj, jag har drömt det. Jag är på tal till Gud och Jesus och pappa nu, och jag har drömt det. Och jag drömde och jag drömde och jag har pratat om allt jag hade tänkt göra i Afrika. Spania, oj, andra land och Norge och Kristiansund. Oho, så jag drömde det. Oj, jag ser att det ska vara brytigt bättre för både här och där. Oj! Jag har satt upp jätte... Har du drömmat på datterna dig? Har du drömmen på datteran in? Yes, jag har drömmen missionär. Evangelist. En härlig frälst man. Jag kan inte drömmen. Och vi ser det till datteran. Vilka är drömmen hos dig? Inte sant? Och jag har drömmen på alla barnen mina. Jag vill inte förtälla om mina drömmar på mina, till mina barn som visar här på hodet. Jag tör inte drömmen. Så högt det som en far eller mor kan drömma. Okej, det är det. Mycket större drömmar eller du kan drömma. Gud har så stora drömmar på det. Han sitter uppe där och tänker på datterna och skriver sig. Han önskar att du ska göra det och så ska du göra det. Han önskar att du har drömmer på de stora planer. Och du, liksom du drömmer lite men han drömmer stort. Upphör det, pappi. Halleluja! Så Gud har fått talt med om drömmarna han hade för mitt liv. Då fick jag bakom hans väg. Vad är det som jag hade stora drömmar för mitt liv? Så han drömmer för hans roll, för mina vänner. Han drömmer för mig. Då skulle jag tänka på Rita, han drömmer för mig. Och så sa jag till Rolf, ja, Spania, vi måste till Spania igen! Spania, yes! Drömmer att jag kommer. Halleluja, det är ingen massa pengar där han är i. Ho-ho! Han har det! Vi tränger till! Vi bara handlar i tro! Det var drömmen. Jag
Ut i Jesu namn! Ingen dämning här. Ingen dämning här. Ingen dämning. Åh, oh, no. Åh, oh, tack. Åh, tack. Och vi ska jubla, och vi ska le, och vi ska gråta. Åh, jag klär mig! För det är livet! Inte sant? Och där är som passar in det. Men vet du vad? Min bröd. Pappa, här är gutten din. Detta dagen som du har gjort. Att han spryr oss om det och till den. Halleluja. Får inte djävulen en gång tid till att komma med depression. Så den må gå. Här är gutten din. Haha, är jag du samman idag. Det blir fantastiskt. Boom. Till pappan, och det är många som känner att det är gott att komma på det här och Jesus och pappa min skriker mig och sin kvitt min och är så glad i det och flyttar mig och höstar mig när jag har det bort. Men han skriver bara Jesus och han bara, är det naturligt att en gutt på 30 år kommer upp och fanger mitt? Nej, jag kan inte med din sömn ståle över 30 år. Jo, är det inte här då? Men han vill att du ska bli mod med män och kvinnor.
här? Nej? Ja. Du vet vad som är det. Ja. Det är många liksom personer i helgen en gång det var lite tuffa på höja oss och det var lite tidigt fall och stora på dog av. Det var så vissa öppningar. Det är helgen, då är det snabbt om en kraft av värde. Men vet du vad jag får nu? Det är du ska få kraft i helgen när du kommer över det du ska värden in i vittnen. Det står inte att det ska vittne. Där är många med. Men jag tänkte, när kraft får du värden nu eller får du vittne? Tror du bättre? Jag tänkte, när kraft får du värden. Och värdet vittne är inte samt som att vittne. Gå och gör en massa ting på Gud och nu är väl snill Gud, då må du väl finna och göra det för det. Nej, ska bära ett vittne med vårt liv i vardagen. Det ska flyta en ström av levande vann ut fra oss. Och för en sist stor i dagen i höjtiden stod Jesus och ropte ut. Om någon törster, han kommer till mig och dricka. Och jag har förstått så pass mycket att när det är törst då dricker. Halleluja, jag är i Knut, pris i Gud, jag tar dig Knut, pris i Gud. Nej, det är, oh, halleluja, då ska vi få dansa lite. Halleluja, kurra skicka på höja, haha, woho, haha, Gud gick våra, haha, woho, woho. Amen, broder! Härligt! Ja, det var den tejpen. Det är kanske tal om det som du har sett och hört. Eller om du åker en helgig ånd. Det var en del. Och sen klart herreskunder. Musikare, missionsföreningar, kvinnoföreningar, söndagsskola, barnmöte. Större färd som gärningsvittning. Men Gud får vara med och räkna folk på folk. Eller vill gärningen missa. Där eneste man och kvinna som har en gärning och gör i Guds rike. Dör värre. Salvet av den helige ånd. Kvinnomenigheten var ett sätt att organisera sig för sin tid. Vi hade inte diakoner, diakonister, kvinnoföreningar, ungdomsföreningar, sankor, musikföreningar, söndagsskolor, juniorföreningar med mer. Det har kommit till och kan vara ett gott till för sig. Men åndens plats må dessa ting aldrig ha. Det Jesu avslut med här ikväll. Ingenting må ta åndens plats i våra liv. Ingenting må ta åndens plats i våra möten.
Vi kan ha så många ritualer och ting vi kan kosta med. Och allt det kan vara väldigt bra. Men vi måste slippa den helige om till. Här i landet vårt tränger vi på nytt. En röring av den helige om kallelse. Det är han som måste styra oss. Och gå in i många kyrkor idag. Det luktar död. Det luktar död. Vad är en mening? Jag tror det var. Jag hade gått till sitt. Stämde den här. Är det en mening som skulle lägga sig? Och så ville man att han galningen här skulle beskriva något till Jesus. Vet du? Två gånger så är det dumma mitt där då. En gång var vi bokta eller baptisten i ett. Vi var svara ordförare och massor av folk. Det var speciella led. Det var rätt för ett val i ett år. Det var mycket folk. Det var slut. Det var mycket folk. Och så av en ledare och tom som det var. Så tänkte jag, vilken idé. Myndo sig. Han var lätt att komma till Norge då. Myndo sig. Du må be på Norge, här. Du som är kung från Kongafrikan, du må be på landet. Och han röst upp. Han har tagit det. Och så säger han, nu då, nu må du be. Och så skriker han lite. Längsan. Så låg han och så ruttar. Jag gick det till en dag. Här luktar död. Då är sådana skrifter. Här är dödslukt. Och så hör jag med skönhet. I Jesu Kristi Nazarens namn. Så bryter den en dödsdemon över den i kyrka här. Och jag gick emot döden. Det är inte vittne. Där var det tänkt att ställa sig för dödslaget i parkeringsplats. Där var det gick upp. Ja, han vill. Det var brist på ord. Jag var lite brist på ord. Snart så gör du ett ord av att det. Jag vet inte att vem jag förstår det här. Jesus. Pappa Gud, jag gläder mig att jag ska få se dig och stå där. Och få lov att se dig. Det blev som vi drömde, Rolf, nu tar vi oss en dans. Glory! Det är
Kommer konferensen bli sprängt med mer folk än någon gång, så må vi få göra det sen. Vi måste skapa en törst, vi måste skapa en längsel, och vi måste få in pengar till att allt går ihop. Inte och underskuddsvårdtagen i Guds rike. Nej, i Jesu Kristi namn, så löser vi med en menighet här. Och det spränger här i Jesu Kristi namn. Halleluja. En gång ska du inte tro att du inte har något. Så mycket jag har. Thank you.